behöver inte riktigt oroa er över de där signalerna för övrigt som ni undrar. Nej. Så. Det är igång. Så har vi 2 och 3. Ja, det stämmer. Överflygning. Verkar som de vill showa lite. Vinka till jakteskorten, grabbar. Tvåan är klar att taxa. Jag fick fel indikering på nervsystemet. Oj då. Karta, kompass. Nej. Ska jag ta täten då? Jag är strax klar. Det är klart. Okay. Jag bara matar in uppgifterna på nytt. Okej, vem flyger vart då? Jag och Erik tar väl Abu Musa och ni tar Siri, det vill säga ni tar målpunkt 3, vi tar målpunkt 2. Vi går på målpunkt 3. Trean. Ettan rullar. Jag kom på vad det var. Jag hade råkat komma åt en knapp på trottan så att den hade gått över i fixläge. Lyfter in och hjulen på svängarna, ja. Tvåan rullar. Tvåan försöker att inte kollidera med ett svart okänt objekt på startbanan. Ah, fan. Fyra rullar. Femman rullar. Erik har tydligen fått ett roligt mejl. Antagligen så är det väl: hejsan, du har blivit kallad på coronatestning. Ja, jag fel där tydligen till Sumus. Smittskyddsinstitutet efter din senaste resa. Pia-flickan har inget ljud. Ja, då får Detriment och Sumus se om han har ljud. Annars får väl jag kontrollera ljudflödet. Det borde funka. Fungerade tidigare idag i alla fall. Eftersom att Sumus har ljud så då är det lokalt bekymmer. Tror du är klar? Teknisk und årsrapport. Är det någonting vi vill veta om någonting eller? Inte vad jag vet. Eller är det en årsrapport om oss? Nej, om underrättelsetjänst. Det är man till Sumus. Varför har du inte skrivit en årsrapport om oss? Femman redo. Är inte det ditt jobb? Fyran redo. Då startar vi. Ja. Tror du roterar? Eller har roterat? Fyra nu. Jag siktar på att hålla en fart runt 700 på väg ner. Patat. Du tyckte hela grejen med fritt tillgängligt bränsle lät väldigt bra med andra ord. Ja, det är inte så långt. Tvåan rapporterar om tvåan har problem att hänga med.
Nej, nej. Just nu är problemet snarare att jag flyger lite för fort. Jag ligger på zon 1 som. Jag ligger på zon 2. Men... Enfield 1-2, Overlord 1-1, Bra 254, Fork 130, at 16,000, flanking. Jag håller koll på AWACS-kanalen. Fyran bryter en Enfield 1-2, Overlord 1-1, Bra 254, Fork 130, at 16,000, flanking. Gå ner på... Precis under Enfield 1-2, Overlord 1-1, Bra 255, Fork 130, at 16,000. Luftvärn är taktiskt till sin natur, om ni kommer ihåg underrättelserapporten. Det innebär att deras robotar är kort distans, så hög höjd. Uppfattat. Vad siktar ni på för höjd? Jag stiger med 7 grader här så länge. Jag tänkte gå ner på 5 grader nu ungefär, så får vi se vad vi får. Jag är på snart 2,5. Återkom när det är 37 gånger detrimentet sumus. Jag tror jag ser den ena för mig där. Så, ligger på... Där är det. Jag börjar stiga lite. Helikoptrarna är i väg. Jag tror 5000 meter blir bra. Jag har uppfattat 5000. 5000 meter. 35 km till B1. Ja, vi ligger 15 km framför er. Mm. Fart 700. 4000. Fart 700. Fart 700. Status på helikopterna. Eller helikoptern i det här fallet. Helikopter Pontiac har lyft på väg mot Abu Mas... Ja, Abu Mas eller vad? Abu Musa. Stannar ut på 5000 meter ungefär. Precis strax under. Jag ligger på 7 och 6 års. Airfix drog ändå iväg som en avlöning. Pia-flickan, om bilden fryser till så pröva bara att refresha så borde det funka. 25 km. Men det beror på om du tittar på mobilen eller om du tittar på datorn. Nu är jag usel på att flyga formationen. Vart ligger någonstans, Kippy? Jag är ganska lågt. Jag ligger på 4 och 2 just nu. Stiger ju ganska kraftigt nu. Jag har inget visual på det. Nej. Jag ligger på 20 km till brytpunkt 1 och 4900 meter.
Ja. Cirka... Där ser jag dig. Ser dig. Ja, 650 km i timmen. Ja. Jag ligger din klockan 4. Okej, fattat. Jag kan se dig. Jag smyger ner mot dig nu. Nu gör det. Jättebra. 10 km till brytpunktet. 10 km, check. Lite snabbt. Passing waypoint 5 at 16,000. Siri Island var... Springfield 1, engaging bandit at Bullseye 275 at 16,000. Eget flyg anfaller fienden, bara så att ni vet. Uppfattat. Det vill säga, vår jakteskort har hittat någonting värt att skjuta på. Siri Island är brytpunkt 3, det är uppfattat. Eller det är korrekt. Uppfattat, det låter bra. Varför vill inte min... Jaha, nu förstår jag varför inte. Om ni vill se mig, jag flärar nere vid havsytan till vänster om er nu. Ser ni? Nej, alltså vi är inte framme vid ön nu. Enfield 1-2, Overlord 1-1, Bra 253-450 at 4000. Jag är lite orolig över att du är i visuellt avstånd för tyskarna. Enfield 1-2, Overlord 1-1, Bra 255-450 at 4000. Ska vi gå direkt mot brytpunkt 3 då, Skip, i sådana fall? Ja, Enfield 1-2, Overlord 1-1, Bra 255-445 at 4000. Tittar du på mobilen eller datorn, Pia-flickan, för... Enfield 1-2, Overlord 1-1, Bra 258-445 at 4000 hot. Ja, så här stiger. Springfield 1, Telebandit at 2-7-6-4-70 at 8000. Åh, så då är vi riktade direkt mot... Springfield 1, Splashbandit at 2-7-6-4-70. Tyskarna får kills. Springfield 1, engaging bandit at Bullseye 276-470 at 7000. Tror du går Max Mill rakt mot målet? Jaha. Sen när skulle vi bryta formationen? Vem går vård om det? Jag har inte brutit formationen, jag ligger rakt bakom dig. Ja, jag har ja. Går du väl lite rakt mot målet, då ligger du väl efter din roteledare. Ja, det går både rakt mot målet. Jag kan ju få för mig att du ska gå den här vägen. Nu är du bara fånig. Ja, hur kör du nu? Flyger du nu då? Det får du gissa eller titta bakom dig, så får du reda på svaret den vägen. Jag på din hög. I vänster då. Puffin. Jag ser den. Tyskarna har rapporterat in okänt fartyg i området för övrigt. Jag tror jag lyckades fippla till min... Min navigation där. Fartyg! Achtung! Achtung! Tyskarna rapporterar 4 FM och nedkämpade. Kolmigt. Okej, det kanske är... Minst då på 40 mil här. Det är någonting. Jag lyckades fippla till det med den här... Reflålar det, så det kanske vart något strul där.
väg mot Zero Island i alla fall. Riktningen är ungefär 250 cirkus. Ja, det stämmer. Ja. Vi är 4 mil från mål. Vi hittar. Det känns nästan som man är närmare eftersom ön är så stor. Det är 5 km till brytpunkt 2. Ja, jag drar av gasen och börjar målspana. Gör så. Max mil. Luftvärnet borde vara koncentrerat till, kring flygfältet samtidigt som marinkårsplutonen borde vara patrullerande. Springfield 1, engaging bandit at 273, foot 90, at 7000. Då går tyskarna igång igen. Jag har koll på en konvoj som rör sig ut på en väg. Så i norra kanten på ön, hitom. På utsidan av ön. Okej, jag målspanar längs med flygfältet just nu. Rifle. Jag sätter en markör där. Enfield 1-2, Overlord 1-1, pop-up group 298-470 at 500 hot. Jag spanar efter ditt nedslag. Vänta, jag har dem visuellt. Enfield 1-2, Overlord 1-1, pop-up group 300-470. Och vi hoppas att jag väntar med anfallet tills vi kan se vilken som blir träffad. Jag lyckas att fippla till mitt avbrytersystem. Avbryter infart. Jag vill inte få en robot i häcken. Här. Jag kommer närmare dig så får du leda istället. Okej, jag leder istället. Men nu vet vi i alla fall att marinkårsplutonen är någonstans. Bekräfta träff i mål. Tror jag i alla fall. Jag såg någonting smälla till där i alla fall. Ja, det är inte träff. Kanske inte dödande, men måste nästan vara en träff. Ja, robot 75 har inte riktigt vad de missa. Jo, i 256 missar den hela tiden. Kommer jag just på. Varför gör den på detta viset? Vi får se, jag går in och... Jag går in mot konvojen nu. Okej. Och jag tar en robot mot den, för jag tror inte... Jag vill inte att vi riskerar att låsa på samma fordon bara. Nej, det är lugnt. Jag... Lite efter... möjligt luftvärn här också. Ja, nu sa han min förbannade... Ja, vi kör på dig. Vi ligger och hakt kurs. Ja, min förbannade förbannade... Där. Rifle. Hittar du något luftvärn? Jag hittar någonting vid banänden. Det låter som det kan vara luftvärn. Det är uppfattat. 6 mil. Vet inte riktigt vad min robot håller på med. Robotdansen kanske? Då har vi 2 mil på, eller... Vad har vi för avstånd på en robot 75 som man kan börja och leta? Där slog roboten ner på kilometer. Ja, det såg ut som att det skulle vara en träff, men tydligen inte. Och så är det 2 kilometer. 2 kilometer, ja. Nej. 22 tror jag det.
22, ja det är bra. 2-2. Bingo. Jag går in mot konvojen igen. Robot 2. Ja, jag kör på om det lite senare. Rifle. Jag står upp med mig. 3-1, engaging bandit at bullseye 275, foot 110, at 19,000. Enfield 1-2, overlord 1-1. Är det den större än som är framför oss, eller hur? 470, ja. At 7,000, hot. Enfield 1-2, overlord 1-1, bra 301, 470. Det där var en träff. Det där var en träff. Men... Va? Hur gör det på detta viset? Det här var garanterat en träff. Jajamän. Jag hoppas bara helikoptrarna är lika tålmodiga. Jag ser inga mål än i alla fall. Jag avsparar banänden och ser om jag kan nedkämpa lite av luftvärnet. För luftvärnet är absolut prioritet. Jag kan göra en bortre banan. Springfield 1, telling bandit at bullseye 177, foot 120, at 19,000. Eller något kanske. Sen tycker jag ser någonting... Där, jag har någonting. Rifle. Robot i luften. Svårt det här. Roboten går mot mål. Skipper 35 km. Springfield 1. Fan! Det där var... Dubbelbekämpning. Ja, jag sa ju att jag sköt mot ett mål på bortre sidan på södra banan. Det var mitt fel. Jag uppfattade det som att du målspanade åt mig. Så. Aha, nej. Det var mitt fel. Men det spelar ingen roll, för vi besegrade väl inte målet ändå, va? Om vi inte gjorde det så... undrar... Nej. Det är odödligt. Okej. Ja, då har vi två stridsvagnar och två luftvärnsfordon som vi inte har lyckats rått på. Because reasons. Jag tycker jag ser inte båda badändarna. Ser du det? Eller... Jag tänker försöka dra på mig lite eld för att se vart mer det kan finnas luftvärn. Där jag har... Det är svårt att se. Jag börjar komma över ön nu här, men det är... Där har jag... Där! Robot! Ser du avfyrningstransienten? Ja, jag ser. Jag bedömer det som prioriterad måltavla. Jag lägger an för att gå inåt. Jag ska bara överleva robotskottet först. Var det mot dig han sköt? Jag tror det var mot mig. Jag vet inte. Jag... Jag gick in nära för att dra på mig ett robotskott, så jag... Hitom på östra banänden ser jag någonting. Hitom banan. Okej. Jag går emot i målet. Ska se. Det var typ... i höjd med mitten på banan, va? Jag tror att jag har honom, så att jag kan nog... I höjd med första taxi jag var mot... rampen då. Okej. Jag går ner och ser om jag kan försöka se någonting där. Där! Jag har honom! Rifle! Sista roboten! Ja, låsning. Rifle. Skjut. Bra. Passing waypoint 3 at 1600. Roboten går rakt mot mål. Ja, jag kommer runt. Träff, men ingen potatis. Ja, jag har en roll. Det blir Arak nästa då. Ja, det blir det. Och en arg kommentar på Hitlers forum. Shudo går raka vägen mot LS med full burn. Springfield 1, passing waypoint 6 at 9000. Puffin och Skip är över Siri i alla fall. En robot avfyrad. Alltså det är inte så att man behöver man behöver osäkra roboten på något vis eller någonting sånt. Nej.
Vi gör rätt, men det är... Det här felet, problemet hade jag när vi precis hade installerat 2.6 också. Hade jag vetat att jag hade sparat det här uppdraget till senare? Ja, jag hade tyvärr glömt det. Hade väl lite hoppats att det kanske var... Fixat. Ja. Jag la mot banändans måla också. Jag är på väg med all förtvivlansfull fart hemåt. Och förhoppningsvis kan få lite omladdning. Vision. Abu Musa är i princip ditt nu. Du ser ju robotskotten själv, så... Ja. Göra en BDA. Fan, jag tror precis jag blev skjuten på. Ja, det blev du. Inga skador dock. Jag kan se. Vore det inte ironiskt om det av någon anledning var så att det någonstans bara fanns en intryckad... Robot i luften. Alltså, hade det inte varit för att tyskarna kunde skjuta ner varandra så hade jag trott att det var liksom everyone invulnerable inställt eller någonting annat dumt. Men som sagt, tyskarna har inga problem med sina pang-pangar. Hur går det för Skippy och... Skippy och Puffin, får ni kills med era robotar? Ser inte så ut. Nej. Går in mot målet mitt på banan. Ta på mig lite av skulden, därför att jag hann inte, faktiskt inte testa det här uppdraget. Utan det var... Med all byggtid som lagts på Crusaden så hade jag inte lika mycket byggtid att lägga på det här uppdraget. Jag testade det aldrig. Fattat. Skjut ut dig. Jag är träffad. Vilken oartig robotservice. Tiden så låter den skjuta ner. Hon kunde träffa oss i alla fall, definitivt. Ja, det är oartigt att de fuskar på detta viset. Ja, jag får flyga bränsleekonomiskt hem, för jag ligger precis på slipsen. Flyger. Det gör inte jag, inte än i alla fall. Men Skippy, jag lyckades aldrig få in någon kast på med Robot 75. Men du fick inga kills heller på nian, så jag har inte sett några överhuvudtaget. Nej. Nej. Vad gör vi? Ska vi flyga om det här kanske någon gång när de har gjort det bättre? Ja, alltså, jag ser inte här. Skippy Winchester. Vika av hemåt. Yes, jag är ungefär 9 mil bort. Ligger på zon 1. Och förhoppningsvis landar relativt snart. Kan det vara så mycket bebyggelse på ön här? Det bor någonstans 2000 personer på den. Nej, förlåt, det är Abu Musa som har de befolkningsantalen. Ja, det där är...
Mm. Fasen. Flygplatsen bakom. Så jag kan stiga lite kanske. Nej, men mellan våra problem och de problem som Pia-flickan har så är det lite ironiskt bara. Ingenting verkar vilja funka ordentligt. Fyra mil från L1. Ni rensade helt va? Det finns ingenting kvar. Nej, men vi träffade 7 mål. Vi träffade 7 mål mitt i prick, men de tyckte att det där gjorde inget. De tog inte träff. Kvar. Gör det där? Det finns luftvärn längs med banändan. Och det finns åtminstone 4 pansarfordon. Jag skulle sikta in mig på luftvärnet i mitten av ön ungefär. Luftvärnet finns längst med startbanan. Jag tror att om du cirklar runt till österut så du kommer förbi stan liksom, så kanske. Ja, det är det. Men då blir jag ju ganska naken också, vi ska se. Alltså ja, allt egentligen flyger ju nedkämpat. Ja, alternativt så flyger du fram och så flyger du in i staden. Jag vet inte, vad har du för räckvidd? 2,5 kilometer på de där robotarna, eller? Det är 4 nästan, så det är ganska bra. Oj, det är ju värre, bättre än Tau. 24,2 max. Och så var det här gamla med jag har tappat bort vårt flygfält igen, men jag tror precis jag hittade det. Ja då, där framme är det. Kanske bara borde hoppa in i någon av Mustangerna på fältet. Kanske går bättre då. Ja, precis. 50 kalibriga kulsprutor är mycket bättre fjutt. Alltså jag... Synd att man inte kan mixa Arak och Akan-podd. Annars hade jag varit frestad att ta Akan-podd faktiskt. Kör du på final? Vad gör vi? Laddar vi om eller? Jag tänkte ta Arak. Hur var det nu man gjorde för att inte skjuta för långt med dem?
Du lägger målet mellan vad är det, punkten och den lilla flaggan och så se till att ha en ordentlig dykvinkel. Då kör vi armor piercing antar jag, eller? Jag tror inte att det spelar någon större roll på de här målen, men det är väl... Ja, okay. De verkar vara rätt så tungt med pansarna, det tar ett antal... Ja, det är visserligen så. You have a point. Skjuter du på banan. Reverserar. Okej, jag spanar här bakom... stan. Shooter tar sig av banan. Ursäkta. Känner ingen press med helikopterna på ingående. Jag känner all press i hela världen. Prata med Vision. Mhm. Alltså, så länge han nedkämpar luftvärnet så finns det en chans att allt inte går fullständigt åt helvete. Ja, jag ska spana. Den är en konstig ö, den är svår. Den är så jävla platt alltså. Jag ska se. Har ju för fan höghus att gömma det bakom. Ja, en 109 hade stått in i stan där och hovrat. Kom igen nu. Ford säger att de ser armor, vilket inte är ett bra tecken, bör kanske tilläggas. Jag måste se någonting. Jag har inte sett ett enda fordon här. Jag misstänker att du kommer se... avfyrningsspår snart nog. Okej, lite mer hjälp än kryptiska gåtor kanske. Det finns åtminstone ett robotbatteri i mitten av flygfältet. På den här sidan av flygfältet. Nära en stor lagerbyggnad till vänster om en stor öppen plattform. Som är plattan på Abemusa. Jag ska se, jag har... Banan. Helikopterna fäller facklor. Här finns det stora håller kort på taxibanan. Robotar i luften. Där, nu ska jag se. Shit, jag har... Rökspår. Första roboten missade transporthelikopterna. Jag får gå upp lite ytterligare. Vänta, där har jag någonting. Vad är det? Ah! Äntligen mål. Jag har ett mål. Fan vad den då. Där. Tyskarna har verkligen gått ner på lågan här alltså. Fan vad jag gott nu då. Som tur är verkar tyskarna ha lite självbevarelsedrift, så de gör ju ingenting. Eller sagt, de håller sig borta från området. Okej, nu förstår jag, Okej, jag tar skott på mål. Det verkar vara en M113 baserad... Det är en Chaparral, tror jag. Och en sån M48 som blåste ner mig. Tankningen är klar. 4-2, passing waypoint 4. 1600. Jag frågar om hur många det finns på den här ön. Fyra luftvärnsfordon och fyra stycken marininfanterifordon. Du plockade en luftvärnskanon. Airfix final.
Vänta, där har vi någonting. Jag har en till här. Skip, är du tankar och klar så... Nej, jag är på väg ner. Du är på fine... Okej, sorry. Vart är ni på väg? Vi är inte landa. Skott kommer. Jag snackade om... förlåt, jag kollade på helt fel. Jag såg tittade bara på några flygplanssekunder och insåg att det var tyska MIG-plan över Bandarlänge. Två stycken utslagna. Bra, du har visserligen en fiende konvoj på en väg framför dig. Men du har också Vektor 193, banänden på andra sidan i en liten dunge. Nära utbuktningen av banan i banänden. Då finns det en luftvärnskanon. Så 193, ungefär 2,85 kilometer skogsdunge precis vid banan. Den borde dessutom skjuta mot transporthelikoptrarna också. Och transporthelikoptrarna är ju modiga nog att de ger sig på fan med M60 kulsprutor. Nu hårda. 193 alltså. Jamal. Alltså tyskarna har ju åtminstone inte förlorat några helikoptrar hittills. Satan, jag tror... Det är någon som låser på mig, tror jag. Ska jag flåsa iväg och anfalla direkt, eller ska jag vänta in Skippy? Alltså, är ni på samma, verkligen på samma bas som jag? Där var du. Eller nej? Jag står och väntar på taxi. Det där var Airfix. Vilken bana står du och väntar på taxibanan? Helikoptrarna är under beskjutning. Satan! Den som står och hoggar taxibanan. Det är jag. Nej, det är jag. Skippy kommer in på finalen nu. Vilken flygbas, Skippy? Vår flygbas. Okej. Okay. Jag frågar bara för att... Skjuter de ifrån? Japp, jag ser det där uppe. Shooter, varför åker du dit bort? Därför att jag tänker starta omedelbart. Då är det dumt om jag åker till det andra, åt andra hållet då och startar därifrån, för då krockar vi. Vem var det som var på final? Jag, Skippy. Och du... Han är på väg in. Fan, en helikopter nedskjuten. Yes, fan. Puffin står och väntar på taxibanan. Men säg till så drar jag. Vänta tills din polare har kommit ner så drar jag och airfixen. Var är elden kommer ifrån? Vad fan? Från banändarna. Det finns två stycken luftvärnskanoner vid banändarna. En styck, en vid 133, en vid 192. Så banändarna. Ja, de inleder anfall nu. De är ju ganska många som klarar. Alltså du borde se luftvärnskanonselden vid det här laget. Ja, det är, jo då, men den är inte jättetydlig och vänta, där har jag någonting. Frågan är om, nu vet inte jag om den där utslagen, men jag har en chaparral igen. I den riktningen borde det inte vara en chaparral utan borde vara en legitim måltalare. Så har den. Jag tror jag har tagit skotten då, den ser hel ut. Shooter tänker gå zon 3 mot Siri Island. Fort som banan är fri. Skriper du av banan? Shooter sticker iväg. Ja. Valkan utslagen. Jag har fått. Jag har bara en robot kvar nu. Shooter är på väg. Tror du har ombeväpnat med Arak och ställ upp. Är det du som står här nere, Puffin? Nej, jag står på banändan där vi startar normalt sett. Så att nej. Ett sista mål har jag. Ta det. Jag ska ta den. Ward 2 är fortfarande rätt långt bort från Siri Island, så om vi slår ut luftvärnet på Siri Island fort, ja, det är rusen bakom mig. Så yes. borde det gå alldeles peachy. Jag behöver ladda om. Okej, då ställer jag upp mig här och väntar på dig. Ja. Obscent.
Det finns marin. Du tittar mot en ban. Hittar du någon där? Ja, nu har jag den. Ska finnas en precis där. Skott kommer. Ja, där robotarna flyger som de vore fyllon. Gott så. Det är nog alla. Det är, nu kan jag ändå skjuta någon mer så att... Jag... Bra jobbat, Christian. Ja, jag kan ju spana, men jag vet inte. Det spelar ingen roll på den ön med tanke på att okay. det finns 4 marinfordon kvar, men... Tyskarna landar i alla fall. Vi får se hur det går för dem. Du får sticka tillbaks och ladda om så du kan lösa våran uppgift när vi... Det var att det kommer att ta så sjukt lång tid att flyga till den andra. Ja, men jag flyger tillbaka till basen. Jag gick ifrån. Gör så. Tror du ligger på rak kurs mot brytpunkt 3. Det är min förhoppning att vi kommer hinna anfalla och slå ut tillräckligt många mål där för att förhindra någonting motsvarande. Tyskarna har landat en halv pluton, men frågan är hur det kommer gå mot fiendens pansarfordon. Hade du pansarfordonen på banändarna, eller hur? Visst var det så? Nej, pansarfordon såg jag inte. Jag såg bara... Eller luftvärn. Luftvärn, ja. Yes, fokusera på luftvärnet, det är väl det jag kan säga. För det, så länge vi slår ut luftvärnet så finns det en stor chans att fiendens marininfanterifordon inte är inom skotthåll. Jupa. Oj. Nu går vi rakt mot B3 med ganska så fullt blåst då. Yes, jag ligger fortfarande i zon 1 så. Pontiac RTB. Eller tanken tar fan tid alltså. Mm-hmm. Jag ser den där nålen liksom tack, sakta men säkert går uppåt. Jo, precis. Okay. 18 mil behöver trimma om planet. Aj då, det där var inte bra. Ford pushar just nu, så vi kommer behöva triple timer till brytpunkt 3. Det är lite kul att använda sig av time on target-funktionen för helikoptrarna, men just nu ångrar jag att jag skrev ett sådant uppdrag överhuvudtaget. Bara Vision som har fått någonting gjort idag. Han och sina B-vingehjälmar. Det är som sköldpaddan mot haren. Ja, fast vi... Det är inte vårt fel att våra robotar är ineffektiva. Avardia traffic. Airfix text active runway. Står du på... Airfix, du tar banan från andra hållet nu. Ja, det är tydligen så vi gör nu för tiden. Okej. Jag var övertygad om att Airfix skulle sticka iväg efter mig, right, men det var jag. Men jag hade ju precis landat. Ska ni byta? Du hinner lyfta innan du kommer fram till mig. Alltså, vi har laddat om i attackraketer. Ja, just det. För 75 men är defekt då. Ja. Ökenvärmen som har... Sabbar dem. Någonting är det, och vi kommer... Jag misstänker att Airfix inte kommer vara nådig mot vederbörande.
Men som sagt, det finns fyra helikoptrar som är fortfarande intakta och de verkar än så länge hålla sig på avstånd från Surrey Island, så vi borde ha tid att göra det här. Mil. Jag slår av lite och kör max mil. Skip är färdig. Toppen. Jag ställer direkt in på mål 3 där så. Jag är väldigt glad över att vi vetoade det alternativa hållsignet för Skippy. Därför att det hade varit väldigt, väldigt fel att säga, för en person med hållsign diaper att säga färdig. Nej, vi tror det. Ja. Fyra startar. Av... Ja, femman är då. Släpper bromsen. Femman släpper sig. Great. Nu vet vi vem som bunkrade toapapper. Just så. Fyra roterar. Femma och det här. Ställ in. Fyra bryter höger om 3, 2, 1 nu. Nu ska vi se så. Vore synd att säga att mitt navsystem var intrimmat. Enligt det så låg West typ sådär 14 kilometer väster om målet. Den ligger på rak kurs mot brytpunkt 3. Kommer uppåt i höjd. Tjura ligger 10 mil bort och kommer målan ge när jag ligger över målet. Kommer ner till zon 1. Aj då, helikoptrarna går också rak kurs mot B3 så... Det blir att öka farten lite igen här alltså. Jag kan alltid... Har du med visuellt, Skippy? Ja, det är visuellt. Jag kan alltid köra pancake om det skulle vara så. Det är en MiG-29 som tydligen har så risigt med bränsle att han pancakear på lilla Tamb. Då har man verkligen risigt med bränsle. Han har inte risigt med robotar i alla fall, men det är 3 stycken kvar. 3000 meter du uppfattat. Ska vi bara rakt mot trean härifrån. Jaha. Notering. Fäller man i en landningsställ går det lätt att avlöja. Ah. Du tänker så? Ja. Fan, you made me look. Det är ingen som tittar på lamporna längre. Tjur har... Ja, det är oklart. Ja, Tjur har visuellt på Zero Island klockan 12. Fattat. Helikoptrarna ligger farligt nära nu alltså. MiG-29 drog i vattnet. Det var en för kort bana, så han fortsatte bara rulla rakt ner i vattnet. Ja, okej, okay, så då har vi 7 MiG-29 kvar. Landningsolycka. Nej, så. Eller tyskarnas version av 37, de har skickat in.
Alltså, med tanke på att det precis har varit en återförening och de skickar MiG-29erna, så go figure. Vad har du för hastighet, Parfum? Jag ligger på lite för mycket. Jag gick ner nu på zon 1 här, ligger jag på. Kommer ner lite i hastighet. De andra MiG-29erna verkar i alla fall... Eller två andra MiG-29er har landat på sin ungefär. Bas. En av dem passerar in. Vi har ju lite flygplatser att landa på, så det borde ju funka även om man... Ja, det är det som är min ärliga förhoppning här. Om... att det finns gott om pancakes. Precis. Jag kommer ner. Förutom lite att kom ihåg att inte landa på Abu Musa bara. nej, men Tamb eller Keshem är väl egentligen de mest lämpliga platserna. Ja, då är Tamb är väl en jättebra ställe att sätta ner dem på, i och med att vi är i området. 800 km i timmen. 800 km i timmen, du fattat. 3000 meter. Och jag har 14 mil till Sea Island, eller till B3. 14 mil, du fattat. Jag ligger 26 mil ut. Topp. Jag ligger strax bakom mig. Var det min fart och dina landningsställ där, eller? Svar ja. Yes, helikopterna är precis på väg in, så jag... Fipplar med alla knapparna hela tiden. Det... Man hör det klicka till, så bara okej, okay, då har de dratt reversorn och propellt ner landningsställ och grejer. Man bara, vad fan händer? Shooter in hot. Jag uppfattat. Exakt, jag ska försöka hitta lite någonting gå in hot mot först. Jag kommer prioritera luftvärn i alla händelser. Måla ner lite om du har möjlighet där i förhållande till banan. Som sagt, jag ska hitta så någonting fort. Att jajamensan. Måla ner först. Jag får köra in en skarp dykning här. Shooter! Shooter anger mål. Mitten av banan, dungen. Jag anfaller. Jag uppfattat. Mitten av banan, dungen. Förvänta er att luftvärnet... Ja, jag ser luftvärnskanon grupperad i änden av banan. Öppet område över industriområdet. Vänta, det där är inte ett trädare. Så i änden av banan menar du den, vad blir det, norra eller södra? Ja, fan också, den där gick fullständigt ur kurs. Robot ut, robot. Yes, jag ser robot. Jag går in och... Oh, det var nära. Jag går och återbetalar min hedersskuld till robotbatteriet. Det är uppfattat. Robotbatteriet är i slutet av banan. Öppet område. Han har skjutit två robotar nu. Han borde inte träffa med dem där. När du säger banändan, menar du den södra eller den norra banändan? Banändan som är mot Bastak. Söderut alltså, det är uppfattat. Så nu har han fått iväg fyra robotar. Nu får han fan med sig till att ladda om. För att annars är livet orättvist. Och jag går in. Oklart hur många robotar verkade jag faktiskt. Vad fan då? Mitt sikte tycker inte om. Fan! Miss! Fullständigt jävla gosägg. Jag har inte träffat ett skit med mina attackraketer. Nöden har ingen lag. Släng soppa tankar på honom. 9 mil till Sea Island för 4 Puffin. 9 mil uppfattat, 21 mil för Skippy. Jag uppfattar det.
Ja, jag har 5 mil kvar. Ni kommer se robotbatteriet tack vare att det finns en massa krater där omkring. Ja, Sidewinders fungerade inte heller, men jag vill säga att jag gjorde ett ärligt försök. 4-2, Tele Amo 261 for 100. Helikoptern är inom räckhåll, så lycka till. Shooter går till Shooter går nog till Thumb och landar där. Jag har stekt med soppa. Det är uppfattat. Men kolla efter kraterna så har ni robotbatteriet där i alla fall. Men helikoptern är inom visuellt avstånd från ön nu, så jag är... Gick det med målet som var på mitten av banan? Nedkämpades inte. Har inte nedkämpat någonting, utan alla så... måltavlor är att anse som aktiva. Oj, jag körde in i ett regnmål. Mitten av banan. 4-2, Tele AAA, Bullseye 261, foot 90. Vi känner av något, Tom. Jag har fattat. Det är verkligen en kort bana. Passar Viggen naturligtvis, men... Ja. Men du har helikopter vision. Men han, fisken gick inte så bra för. Nej. 6 mil. Fast han försökte å andra sidan landa på mindre tamp, så. Skippa en 18. Ser facklor. Jag ser facklor också. Det är helikopterna. Och läge attack i volt. Defending AAA at Bullseye 261 foot 90. Och ANF. Och enkel har jag valt också. Samma här. Enkel och den andra också. Som sagt, en massa kratrar. Din klockan 12 är fix. Borde markera ungefär. Kratrarna borde vara på andra sidan. Så hitåt för dig borde vara luftvärnsbatteri med robot. Ja, jag har visuellt. Gott. Vad finns sikta på den södra banändan? Det verkar som att det blåser. Det blåser indeed. Ja, jag fick ingenting heller. Robot. Blackout. Välkommen till min värld. Ditt plan kanske landar sig självt snart, vem vet? jag motionerar att det här uppdraget helt enkelt bara stryks från canon. Helvete, vilken lång blackout det blev. Och så är jag tillbaks över en jävla vän. Han fick i alla fall iväg 2 robotar, så han har bara 2 kvar. Nej, men det här uppdraget får... Robot. Får nog bli att vi väntar med... Det gick jättebra. Inte blackout igen! Puffin, vilket mål går du mot? Jag går mot södra banändan. Okej, då går jag på mitten banändan. Eller mitt banan. Uppfattat. Full fart in mot målet. Ja. Försöka hitta den bara också. Kippi ligger 14 milet. Hur ser det ut på Thumb Vision? Det ser bra ut. Okej, men då kommer jag hålla dig i sällskap så får du flyga hem mig. Nej, jag ska tanka. Nej, jag måste se din landning också. Jag ska ta fylla jag också. Så jag... Vad skulle du göra, sa du? Jag ska fylla... Tanka och fylla vapen.
Alltså, där säger du någonting som jag har hört många gånger, att Viggenplanens tolerans för blackout, eller Viggenplotens blackout tolerans borde vara betydligt högre på grund av G-dräkterna. I alla fall vad jag har hört. Jag var väl uppe och sniffade på 8G, men G-toleranserna i spelet är ju liksom lite löjligt låga, kan man tycka. Man kan ju stänga av dem, men jag tycker att det ändå uppmuntrar någonstans till lite försiktigare flygande, men det är ju inte liksom tanken att stridsflygplan ska flyga försiktigt. Någonting träffat, du pratar. Såg dock inte vad det var. Bra rapportering. Spelet håller med dig. Du har träffat någonting. Du fick hela 0 poäng för det och dock. Nej, jag var ju suverän. Offen kommer runt ett varv till. Kipper går lägga an. Ja, Puffin har Vision har visst den 4 ground kills, men han har inte fått score för någon av dem heller. Alltså, om man slår på Sidewinder Quick Select, så Skipper går in mot crashar du mot desktop då, eller? Nej, det var någon i chatten som frågade hur jag fick hadden i det läget utan att ha en Sidewinder på. Och jag insåg att jag inte hade stängt av Sidewinder Quick Select efter att jag försökte lobba en Sidewinder på det förbannade luftvärnsbatteriet. En Sidewinder, jag försökte lobba 2 Sidewinders på det förbannade luftvärnsbatteriet. 15% soppa. Du kan ju sticka till Tamb med oss andra då. Det är redan på gång. Oj. Skippy fick någonting i alla fall. Balkan, precis. Nej, ja, vi ska nej, faktiskt inte stryka det här uppdraget från kärnan av den enda anledningen av att det är 37, vore inte 37 om det inte. Vad hände, Skippy? Jag blev träffad. Ja. Om det inte fanns några gånger då det har gått fruktansvärt fel. Så. Vad säger du, Vision? Vad ger du mina chanser för att kunna landa den här ordentligt då? Det är bara bra. Gör bara inte som jag. Sätt igång i översatorn så där. Du satt i en helikopter. Ja, men sista landet. Du satt fortfarande i en helikopter! Jag ska säga, jag hör jetmotorn nu. Det är bra att du hör jetmotorn, det betyder att jag har bränsle kvar. Där är det. Jag har bränsle långt under slipsen här, alltså. Ja, men det spelar ingen roll om du slipsen är bara för att du ska åka hem. Jag har ett nytt hem. Ta fin Winchester. Bekräftar översator? Ja, det är så säkert. Tar hem mot full sprutta. Åh, det var 2 landningar till priset av en. Shooter svänger runt. Piruetterar. Och så ska vi inte ha reversatorn in, för då kommer vi pirouettera åt fel håll. Shooter är fortfarande på aktiv bana, bara så att du vet det. Jag tror också att någonting kan ha gått sönder. Bara liksom en feeling. Can I borrow a feeling? I don't care, jag kommer att komma ner där snart. Ja, jag är på väg bort, så han behöver inte oroa sig. Jag ser en helikopter där borta, jag kan inte väja. Oh, P2
Pew. Ja, då är det punktering. Drifta av banan. Det här ska vi nog klara av. Vad fan har hänt? Hey Vision. Tjena. Jag kommer med socialdemokratisk valpropaganda! Rösta inte på Ny Demokrati, de vill skicka hem oss. Ja, det rymdes där. Ja. Blev fin liten bild där också faktiskt. Shooter powering down. Så här ser alltså Vision ut. Nej, men öppna dörrarna igen. Aha, nej, men jag tänkte jag skulle flytta på mig. Nej, men det behövs inte. Jag vill ha en photoshoot där du öppnar dörrar. Jag kan inte nu när jag startar. Autostart eller? Ja. Nej. Alltså, det är inte så att du står i vägen, utan det är så att... Här kommer Airfix. Jajamän, ah, titta där. Okej, flottiljen återsamlas på Tampa, så landning sker där. Okej, vilken var det? Tan B2, förlåt. B2. Ja, det var ju bara Blue Unknown in Blue U1UH killed Blue Unknown in U. Jag tror de kolliderade i luften. Jag misstänker att tyskarna inte har så många helikoptrar kvar efter det här. Det kommer bli en diger debriefing att skriva. Men de där helikoptern har varit väldigt skickliga på att undvika luftvärn hela dagen. Så. Då väntar vi egentligen bara på dig. Japp. Yep.